Anton Johansson Martes 10-2 mot Stenungsund och ja, det blev lite catch-up-effekt idag, eller vad säger du? Ja, nej, men så blir det. Vi har väl inte haft de där enkla målen som vi fick med oss nu idag, så det var väldigt skönt. Innan har jag haft dem mot oss, så man får vara glad att man får med sig dem en match också och att det lossnar lite för många spelare med poängen lite. Ja, själv fick du göra 2+2, egentligen 3, alltså ja. 2 mål. Nej, när gjorde du det senast? Ja, jag vet inte, det var väl förra året i 3:an, men det är kul, första gången nu i 2:an. Ja. Ni hade roligt sista perioden, var de lite passiva och då fick ni spela ut, för ni är rätt många spelskickliga i ert lag och då ser det ut att ha väldigt roligt där ute. Ja, nej, men sen får man ju med sig självförtroendet hela tiden och vi hade ju många PP då, jag tror vi gjorde nästan 4-5 mål i powerplay, så fantastiskt att få utdelning på det sättet och det skapar verkligen självförtroende nu med gruppen nu när det har gått lite tungt med skador och annat, så det behövdes som man har. Ja, det känns lite, jag tänkte vara inne på det före matchen där, trots alla dessa skador ni har så verkar ni komma ihop som grupp och ja, ni tar ansvar där ute. Ja, nej, men så är det, alla gör ju sitt bästa och vi biter ihop, träningarna kanske är lite med 3 kedjor ibland, men det är bara som sagt att bita ihop och göra det bästa situationen, förbereda sig inför varje match. Ja, och när man får svårt att få ihop folk då får man ringa Björn Järpen nere i Halmstad. Ja, jo, men det är fantastiskt att ha Björn här. Otroligt spelskicklig kille och förhoppningsvis så vill han stanna kvar lite. Ja, han gjorde väl en 6 poäng han också i något sätt. Ja, nej, men en fantastisk spelare och otroligt viktig i powerplay också. Ja, nu är en vecka här, vi har Grästorp borta på söndag. De leder serien. Ja. Vad ska vi tackla det här? Nej, men nu vänder ju serien och det är bara att komma tillbaka. Nu har vi haft en jäkligt bra avslutning och allting. Så nu vänder serien och nu gäller det bara att ta så mycket poäng vi kan nu. När vi är lite mindre folk och gör så gott som möjligt. Sen får vi tillbaka spelarna snart. Ja, och nästa hemmamatch, det är ju 2-kronan vi har här. Derby mot Gislaved och där hoppas vi väl verkligen få mycket stöd också. Ja, verkligen. Det har varit jättekul och det är ju sånt här man brinner för liksom, och spela för mycket publik som är väldigt glada och positiva och hej och hå liksom. Så jag hoppas så många som möjligt kan komma till matchen. Ja, det låter jättebra, Anton. Vi säger så. Tack så mycket.